Så, bara låt den filmar nu. Okej? Så. Gör den? Ja, Det filmar. Det står hela tiden, ja. Så. Okej. Det var ju jättebra. Jag kan inte detta, men jag... Kom då, Nicole! Wow! Ja, men jag sa båda. Så. Ah! Jag brukar... Kan jag börja? Au! Jag kan inte, men ja, inte det. Och så går man här. Nu har det ägor! Så. Oj. Alltså jag får ont i händerna. Det måste jag då. Färdig. Hur pausar man? Pausa, stoppa med du. Ja. Kör då på den stora knappen. Så. Kan du inte med?